Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Jörgen, tillbaka på jobbet. Hur har natten i Fagersta varit? Ja, men det har varit fint. Öppet fönster, frisk luft, så det har varit underbart. Matchvärmningen precis avklarad. Hur är läget i laget? Ganska bra. Det är väl någon med lite känningar sådär, så att vi ändrar väl om lite grann i laget. Linus kommer in och Erik ska spela lite också, så att kul för dem och bra för oss att få se killarna, så att vi ser fram emot kvällens match. Om vi backar bandet då till gårdagens match mot Brynäs, vinst 4-2. Hur skulle du vilja summera matchen? Ja, jag tycker det är en bra insats från oss. Jag tyckte de försökte vara aggressiva under stunder och däremellan så var de väldigt tillbakadragna i sitt försvarsspel, så att jag tyckte vi hanterade det ganska bra. Kul att några stycken nya killar gör mål. Det är mycket som är positivt. Bra boxplay, ganska bra powerplay, så att, ja, mycket bra bitar. Till kvällens match då mot Leksand i Ludvika, vad vill du se från laget? Ja, men en liknande insats. Vi har tränat ganska hårt och jag tror killarna är rätt trötta i benen, men de liksom stoppar in hela paketet igår och jag hoppas de gör det idag också, så att vi gör en stabil laginsats. Då tror jag bygga från det, och sen några saker som vi pratar om är att spela med pucken och liksom vara hela tiden en bidragande faktor i vad skillnaden, så att jag hoppas killarna med. Under försäsongen här har vi fått komma ut till lite mindre orter. Hur är det att vara i de här mindre hallarna? Ja, men det är kul. Man ska komma ihåg de flesta hallarna ser ju ut som de här ungefär, och det är ju lite det som är hockeyns sköna sida, liksom, att det är den här miljön många växer upp i. Få stycken får ju faktiskt ta lyxen att vara i de stora fina arenorna. Jag har ingenting emot det. Jag tycker det är jättehärligt att på något sätt komma tillbaka till rötterna, ha skridskoskydden på och lite så halvblöta grejer idag för grabbarna, så att lite sådär tillbaka till gamla tiden. Det ryktas om ärtsoppa och pannkaka till lunch. Vad tycker Jörgen Jönsson om den lunchmenyn? Ärtsoppa med fläsk och pannkaka, det blir ju grymt bra. Härligt, då laddar vi på inför kvällens match. Gött, tack!